24, 26. Hur många år tar det för en aktie att halvera sitt värde om den varje år minskar i värde med 12%? Jo, vi har sånt nu då. Ursprungspriset är C. Det skulle halvera sitt värde. Den minskar ju. Så från 100% det blev bara 50%. Multiplicerar med n minus 0,12. Det är 12%. Det skulle minska 12%. Upphöjt till x. Det vet inte vi x då. Så har vi, om vi dividerar allt den här med c. Så kanske jag kan ta lite lägre där. Så har vi 0, vad blir det? 88 upphöjt till x är lika med 0,5. Den har inte sagt någonting här att ni ska göra den med grafräknare. Så ni kan ju väl titta på 0,88 upphöjt till 1, så har vi 0,88. Har vi 0,88 upphöjt till 2, vad händer då? 0,88 upphöjt till 2. Då minskar det. Alltså om jag 0,77 fick jag. Så om jag provar 0,88 upphöjt till 10. Eller kanske det är för mycket. 5 först då kanske. 5. Vad får jag då? 0,88 upphöjt till 5. Ja, det är nästan. Jag fick 0,53. Så om jag tar 6 då. Och det blir för mycket. Om jag tar 5,5 istället. Ja, det är mycket nära 5,6. Nej, 5,4 menade jag. 5,4, ja. Det är mellan 5,5 och 5,4 då. Om vi pratar om år. Så 5,5, 5,5. Så tar man cirka. Svar här då. X är cirka 5,5 år. I en bok så har de tagit 5,4 då. De valde. Därför är ju 5,4 är 0,50. Och 5,5 är 5,5 är upphöjt till 5,5 är 0,495. Ja, det är närmare 5,4. Då så, tar vi bort 5,4 år. Det här, om ni får inte använda grafisk, så du måste göra den här som jag gjorde. Men om man får göra med grafisk så kan man göra på det här sättet som vi har gjort hittills. Så har vi 0,88 upphöjt till x är lika med 0,5. Draw. Ni ser inte den. Zoom. Auto. Där är den nu. Så har vi G-sold. Intersection F5 igen. Som ni ser, 5,4 står där. X är 5,4. Så det finns två sätt att göra. Leta efter X. Genom att prova olika X-värde. Eller använd miniräknare. Det beror på vad din lärare säger.